Kom igen då, Sandra. Och så är det fängen. Kom lite närmare. Hoppas det här på Karo. Nej, gör det bara. Kom igen då. Nu kommer det refrängen snart. Ja. Nu sjunger du inte längre av någon konstig anledning. Jag tänker inte bestämma. Mamma! Det är så jävla spännande. Hör på mig. When you went there, no air, no air. Vem här fastar mig? Ja, vänta. Det är bara inte mig själv. Vad sa du? Jag kan inte andas och så. Det blir Facebook-material direkt. Då kommer det. Sammy House posted free window. And you can't breathe enough. Stop it when you wait there. What? No. Oj. If you ain't here, I just can. Liksom, jag känner verkligen att man lever.